på er får vi se. Nu ska Nelsa visa vad hon kan vid 8 månader. Så. Är du fortfarande trött? Kolla den här då. Den här tycker du om. Den tycker du om. Kan börja med att säga att du kan ju inte krypa än. Nej, men du sitter ju. Och jag tänkte säga att du kan sitta helt utan stöd. Liksom. Alltså hon sitter ju så här hela tiden på golvet nu och leker för sig själv. Så skulle jag byta tröja nu innan vi skulle spela in den här videon. Och då så faceplantade hon och blev röd här i pannan. Men det gick ju bra. Men annars så klarar du det typ själv. Vilken fin. Den var jättefin. Tack. Ska vi göra så här bara. Vet du Nelsan? Jag kollar, hon är ju på väg så här hela tiden. Ska inte sitta still. Ja, och så här vid 8 månader, då brukar ju separationsfasen komma. Men den tror jag redan har varit. Hon älskar ju bara människor. Och det spelar liksom ingen roll vem hon är hos, bara hon är hos någon. Ja, vilken fin! Den var fin. Och sen hon tar sig ju liksom framåt på ett sätt, men inte medvetet, utan så hon flyttar ju runt så här. Hon gör så här hela tiden. Får du ha den? Nu kommer du snart bli irriterad. Kom och kolla här då, Sigyn, kolla! Bra! Ser ni, hon kan ju sätta sig liksom. Alltså, även fast hon typ ligger ner på magen så kan hon sätta sig upp. Oj! Nej men, boink! Oj, boink! Ballongen är lite läskig, men ändå inte. Oj! Nej men, ska vi ta bollen istället då? Där. Bollen. Så separationsfasen tror jag liksom redan har varit, om den inte kommer mycket senare istället, det vet jag inte. Och... Nej, när du... Nej. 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 Jag skulle bara visa dem att hon blir ledsen när man säger nej. För att du inte får göra någonting. Då blir du jätteledsen. Så hon förstår nej nu. Hon kan även stå själv. Nelly! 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 Ja, bra det går. Stå där. Hitta balansen. Hitta balansen. Nej, men du kan ju stå så här i alla fall. Och sen så här vill hon gärna gå också. Ja. Så vill du helst släppa händerna också. Men det går inte riktigt. Ska du visa hur det går där? Kolla. Oj. Duktig tjejen. Och sen här brukar du ju stå själv. Det är det att hon vill oftast stå bara. Så jag brukar lämna dig så här så sitter jag bakom dig. Nej, så att stå upp är någonting hon verkligen föredrar att göra. Så därför tror jag inte att det har blivit så mycket i så här kryp-position längre liksom. Alltså, för hon vill liksom inte. Men, vet du vad vi ska göra nu? Ja, jag kan ju visa det där då. Duktig! Kolla här. Hon vill ju liksom ta sig uppåt. Jätteduktig tjejen. Men hon kan inte ta sig upp hela vägen, men hon försöker i alla fall. Och är på god väg. Och nu ska vi göra så här. Ta-da!
Nu ska vi se Nilsson. Hej! Hon trycker sig bakåt. Det har du ju lärt dig. Men inte medvetet att man trycker sig bakåt för att komma någonstans. Och sen, ja så där gjorde du ju tidigare idag. Då försökte hon, alltså, nej men ser ni? Du är jätteduktig. Hej. Superduktig tjej. Den fick du. Vilken fin. Jättefin. Du kan ju ställa dig också i kryposition. Typ. Inte riktigt. Men i sängen, när de vaknar, så brukar de stå... Alltså ställa sig upp då på alla fyra. Ja. Den då. Ställa sig upp på alla fyra. Och sen stå och gunga så fram och tillbaka. Men det brukar... Ja. Man måste bli lite arg bara. Annars funkar det inte. Nelly, kan du säga mamma? Kan du säga mamma? Nej, jag vill ha den där bollen. Ja, vända sig från rygg till mage är ju någonting du verkligen kan. Det kan du ju verkligen. Och plufs! Kom här då! Hallå! Kom med tjejen, kolla här då! Vill du ha den? Älskling. Så. Hade vi inga roliga grejer nu? Bilen tycker jag. Kolla. Men tjejen. Du vet ju om man rullar. Ja, fast mamma, jag brukar alltid rulla åt andra hållet. Eller hur? Här då. Du får rulla. Så. Nej, jag vill inte. Vet jag att du kan. Ja. Varför blev det så här nu då? Varför blev det så här, tjejen? Jag ser lite trött ut. Ja, men hon kan ju i alla fall vända sig. Hon har dock aldrig vänt sig... Från mage till rygg. Det har inte gjort. Sen kan du ju hoppa. Hoppa, hoppa. Ja. Jag hoppar. Jag vill inte visa mer mamma. Varför är du så tjurig för? Nu sitter inte ens vi i bild här. Titt, titt. Men jag är här. Så. Som sagt, att sitta så här är ju inte det roligaste. Sitta själv. Det är ingen hit för 5 öre. Utan man ska stå och så. Ja. Det var typ det jag hade tänkt att visa faktiskt bara. Jätteduktig på att ta dig och försöka ta saker. Är du? Superduktig tjejen. Sen kan man ju hoppa eller dansa så här. Ja, dansa. Hoppa, hoppa. Ja, hoppa, hoppa. Jätteduktig tjejen. Ja. Nelly har ju 2 tänder,
Men de här två övertänderna, framtänderna, de är på väg att komma nu också. Jag har sett hur det liksom börjar bukta ut så här. Så att de kommer alldeles strax. Men bara två tänder än så länge. Jag tror Noah hade 5 tänder när han verkligen, alltså den dagen han blev 8 månader. Så lite kul att se att det skiljer så himla mycket. Men det är det Nelson kan. Jätteduktig är du. Jag tror att hon kommer gå start. Jag gick ju när jag var 9 månader. Och det känns ju som att hon kommer göra det snart. Bara hon hittar liksom balansen mer så kommer hon att gå. Ja, men ska vi säga hej då då? Ska vi säga hej då? Hej då på er! Hej då! Tar du kameran nu, då har du kommit fram en bra bit i alla fall. Ja. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon i alla fall. Glöm inte att prenumerera. Så syns vi igen i nästa. Ha det så jättebra. Hej då. Ska du kanske vinka då? Ska vi vinka? Hej då. Hej då. Nej. Hej då.